Jag väntar här och vill att du ska tala. Jag längtar efter värmen i din röst. Ett ord förändrar allt som lär mig lyssna. Till dig som ger mig frid och mod och tröst. Jag väljer Gud att öppna upp mitt hjärta och inte vända blicken bort från dig. För när jag jämför mig med alla andra försvinner perspektiven framför mig. I din som stressar mig, jag stänger av. I din närvaro ser jag klart. I din frid jag dröjer kvar. Dröjer kvar. Min framtid den finns dold i dina händer, så jag får vila tryggt här nära dig. För i ditt pussel passar alla bitar. Det kan jag inte se när jag går själv. Din närvaro vill jag vara. Allt som stressar mig jag stänger av. I din närvaro ser jag klart. I din frid jag dröjer kvar. I din närvaro vill jag vara. Allt som stressar mig jag stänger av. I din närvaro ser jag klart. I din frid jag drömmer. Tack för att du har lyssnat och tack för att du har varit med och lovsjungit tillsammans med oss. Jag skulle vilja prata med dig om någonting som ligger mig varmt om hjärtat, nämligen compassion och fadderskapet. Jag och min familj är faddrar åt Kelson, en flicka i Uganda som är lika gammal som våran äldsta dotter. För 310 kronor i månaden så är vi med och förändrar hennes framtid. Det finns många barn som väntar på en fadder. Det finns många barn som väntar på att någon som du eller jag skulle ta klivet in i deras liv. Compassion samarbetar med 8000 lokala kyrkor i 25 länder och hjälper 2,1 miljoner barn. Det är fantastiskt. Jag har stort förtroende för hur Compassion arbetar och jag skulle vilja uppmuntra dig, uppmana dig till att ta klivet in i ett barns liv och bli fadder. Du kan göra så
stor skillnad. Så var med och förändra ett barns liv. I Jesu namn. Nu.